Ja, hau, ja, hau, ja, hau, ja, hau, ja, hau. Ja. Gathering Ligones. Satan, var det plöjs? Gick inte ens upp i level, va? What? Körde en Gathering Legion, så gick inte ens upp i level, fan. Det tyckte jag var illa. Lite grymma favors eller vad? Vi dödade World Bossen som var som ett träd. Det var fan sjukt nice den fighten.